11.51 handlar om Sonjas hund. Hunden ökade i vikt med 80% under första levnadsveckan. Den vägde då 810 gram. Hur mycket vägde hunden som nyfödd? Det var den frågan. Ofta så bestämmer jag vad som finns, vad som angivet i uppgiften. Och sen försöker jag läsa efter det. Jag ska göra det också den här gången. Så till exempel, Sonjas hund ökade i vikt med 80% under första levnadsveckan. Det betyder när den föddes, så här väger han, hunden. Nyfödd, säger jag. Det betyder efter en vecka, den har ökat. Efter en vecka ökat 80% efter vecka. Den har ökat 80%. Så från 100% har ökat 80%, och då vägde då 810 gram. Och som ni ser nu, det är ekohund, så har vi 100% plus 80%, det är 180% av då nyfödd vikt då. Då har vi 810 efter en vecka. Så dividerar den med 1,8 som vi brukar göra, 1,8. Så x måste vara... Miniräknaren ger oss 450 gram. Så som nyfödd så är det 450 gram. Vill ni använda förändringsfaktor direkt? Alltså den har ökat 80%. Så från 100% till ökat med 80%, så det blir 180%. X egentligen procent, 180%, 180% av 180% av nyfödd vikt, om man ser så. Så det är samma sak som 1,8x är lika med 810 gram. Det kan ni göra på det sättet också.